Jag kommer ihåg att det berättades sagor för mig. Min mormor uppe i Norrland i Sverige som berättade och berättade som hon hade hittat på. Men min första bok som jag läste själv var Du blåser på månen. Och det är om Dina och Dorinda. Och den upp, jag har en bror, så den här ett syskon, Dina och Dorinda. En pappa som åker till kriget, bombardiet, och hur man berättar sagor för varann för att stå ut med det som händer. Fru Hexelin, som bara den ena fick träffa. Fanns hon eller inte, hon var jättefarlig i skogen. Det var liksom, det var så bra. Jag läste den om och om och om igen. Men så tittade jag mycket på barnteater då. Det var 70-tal och min mamma är skådespelare. Det var alltid något för barnen. Så det, och min bästa väns pappa var marionettteatermästare. Så vi, Mikael Märske, så vi såg liksom Odysseus för barn och Cyklopen och så lite, men alla de här sagorna. Det var ju, ja, och det var så modigt. Man kunde berätta mycket för barn, kändes det som. Det var väldigt skrämmande, Cyklopen, men man kom ju därifrån, liksom, vidare in i sagan. Och, så det var väldigt så, spännande. Du är vuxen upp med ord, för din mor är skuespiller. Vad betydning tror du det har haft för dig i förhållande till att jag blev författare? Jo, att min mamma är skådespelare och jag så tidigt började följa med henne till teatern. Repetitionssalar och sitta på föreställningar. Om och om och om igen, se samma pjäs. Lära sig det utan till Orestes av Lars Norén. Mamma är Elektra. Hon har dödat sin far, ligger med sin bror. Urinierna tar henne, hon blev vansinnig. Jag älskade det där. För det var ju min mamma. Det, och det där att kunna någonting utan till, så som jag fick bara av att vara där. Så jag tror att det språket, liksom att vara i fantasierna, för jag liksom levde ju i en fantasivärld där på en plats där det var så tydliga regler. Att man liksom, man kan ju inte ställa sig upp och tala under en föreställning, det är ju, det vet man ju redan när man är fyra. Men och liksom få höra de här orden. De betydde ju olika saker i olika åldrar. Och det var ju skådespelare jag skulle bli. Det var ju inte tal om annat. Men jag minns min första som jag skrev som barn i någon dagbok. För jag kände att det var viktigt. Men första gången jag liksom upplevde att jag bara skrev, det var på en uppgift i skolan. Så var, vi var ganska små. Beskriv ditt hem. Berätta om ditt hem. Och då, bara, då kom jag in i det här. Bara. Jag bara skrev och skrev om den här samma lägenheten som är välkommen till Amerika. Och man öppnar en dörr där i den, kommer vatten ut en fors. Jag tog från, jag var så inspirerad av den Beatles-filmen Help. Det var som en gräsmatta som växte på oss och det kom så löständer och klippte den. Det tog jag direkt liksom. Och det, det var som, jag fick mycket, jag var lite en tyst som flicka. Men det var många som puttade mig i den vägen. Liksom. Så när jag väl kom på att jag skulle sluta med teater, då började jag skriva. Ja, men gick du igång med en skuespelutbildning eller blev du klar över att du inte skulle vara skuespelare stadigt medan du var barn? Jag spelade ju teater. På små men bra ställen. De som jag var med då, de som har fortsatt där, de har ju liksom gjort mycket då. Så vi var, vi hade tur. Liksom jag var, men, så jag fick ju uppleva det då. Men när jag sökte de här scenskolorna, väldigt bra i Malmö, så var det liksom, jag fick komma till sista provet två gånger. Sen sa de så här, du är inte riktigt en ensemblemänniska. Jag tror att du är en annan slags konstnär. Och när jag kom hem från det, när jag åkte tåget så hem, så var det på
så ett brev från författarskolan i Sverige. Välkommen till författarskolan. Så det var samma dygn. Jag började sen aldrig mer teater. Nu ska jag skriva. Och det var en sån befrielse. För det var ju liksom hela arvet, mamma. Teatern var ju, det var så... Jag älskade det, men liksom som ett barn älskar sin mamma. Det var så fantastiskt. Men nu fick jag göra någonting. Någonting jag ville. Det var så... Jag hade knappt skrivit... Inte skrivit så mycket när jag började på den författarskolan alls. Så det var ju där jag började skriva. Och sen kom min första diktsamling snart därpå. Som var jag bara som av sig själv. Men efter det visste jag inte vad som hände. Så jag skrev inte på 13 år. Utbildade mig till radiodokumentarist. Som också är helt magiskt yrke. Men sen började den här otroligt starka skrivlusten komma tillbaka. Jag visste precis, liksom, efter jag hade barn, och nu skulle han på dagis. Och så hade jag fått plats i ett konstnärs, liksom, lite kollektiv i Malmö. Och så bara, när jag satte mig, drömde om den platsen, och när jag satte mig ner där så hade jag liksom allting klart. Jag bara skrev den här första novellen precis helt. Från början till slut i den. Och så har det ju liksom varit. Det jag måste, att det kommer ut som färdigt. Är det andra författare som inspirerar dig när du skriver? Är det någon författare omkring dig som du lär dig inspirera av? Ja, alltså Margaret Duras. Och hennes rytm och hennes musikalitet och den här historien, älskaren om den här familjen som kämpar i kolonierna. Den är ju stark för mig som har en kämpande familj också. Visserligen inte i kolonierna, men den läser jag varje år. Det gör jag. Det gör jag. Och sen, jag tittar mycket på film. Och ibland så, bara för att komma in, var är jag, var är livet, var är det jag vill? Jag kan göra sån här quick fix när man kommer hem och bara tar på en Tarkovsky-film, Spegeln, den här första scenen. Den är ju självbiografisk, den mest självbiografiska filmen. En seans som ska hjälpa pojken att sluta stamma i svartvitt. Är så vackert. Och sen är det där gröna landskapet. Jag ser det. Och då liksom så här, ja, det kommer nära något. Det här är livet. Det här. Och så liksom kan jag... Det är inte alltid man känner... Man, det är inte alltid man är där. Men att liksom så här sätta sig... Det känns liksom ganska... Som att man har samlat på längtan och fantasier. Och så är det som att gå och ta ut hästarna ur stallet och bara, nu kör vi liksom. Och det är ju liksom, så brukar det liksom, jag skriver färdigt så långt jag kan. Jag skriver tills det måste ta slut då. Jag har ofta haft min mamma hos mig när jag skriver. Som har kommit med mat så här då. Liksom jag bara kommer in, kommer ut. Barnen där, jag tycker det är skönt att höra de här. Man vågar liksom, jag känns som, ja, det, och hon vet ju vad som händer, det har ju vi gjort för henne också. Nu är det premiärvecka, ingenting, så alla liksom bara, ja. Och så liksom, ja, det är klart, så hon är så underbar att ha omkring sig. Det finns ju många teman som är samma i alla fall mina två senaste romaner, om det här barnet, flickan som sätts i världen eller är i sin familj nu, som i den här senaste, väljer att sluta prata. Liksom den här kampen mellan tystnad och kärlek. Vad händer med en flicka som slutar prata?
hur och en moderskärlek som en kärlek som omfamnar det här tysta barnet och låter henne vara i fred. Och i Helios-katastrofen är det ju också en, det är det ju en där jag är verkligen inspirerad av mytologin. Den grekiska mytologin betyder väldigt mycket. Dit återkommer jag ständigt, ständigt. Och där tillsammans med en flygolycka som jag hörde om i radion om ett plan som är fullt av döda som fortfarande flyger i luften som blev Helios-katastrofen. Katastrofen hette Helios-katastrofen. Jag bara fick den här bilden av ett plan där alla var döda. Gick på autopilot. Trycket hade liksom så här fallit så att de tog upp små stridspiloter för att titta in i det här planet och såg då att alla var döda. Och den här direktrapporteringen in från radion om den här, tänkt ett plan där alla är döda som flyger och flyger, störtade in i berget utanför staden Grammatico. En sån, man vet ju aldrig, det blev ju Helios-katastrofen, min första roman. Det finns mer som en liten del i slutet, men det är liksom, det är att få en vision plötsligt så här, såg jag framför mig att det var liksom antikens gamla gudar, deras sätt att ta sig in i vår värld. Och, alltså, vem vet var det kommer ifrån liksom. Jo, de två romanerna, Helios-katastrofen och Välkommen till Amerika. De har ju en flicka, båda två som huvudperson. Men i Helios-katastrofen är det ju en flicka som föds ur huvudet på sin far på en skitigt golv i Västerbotten uppe i Norrland. Och liksom i hjälm och naken och liksom är där och ser in i sin fars ögon. Och han först till sjukhus och hon placeras i en fosterfamilj. Så hon, den flickan, vet ju ingenting om var hon har hamnat. Och får lära sig ord, snö, renar, samer. Men kommer in i en fin familj. Så här, liten by, nykterister. Man går till nykterheten, man går till kyrkan en gång i veckan. Och alla lever sitt liv på det sättet. Och när sönerna i den här fosterfamiljen tror en av dem tar henne till kyrkan. Jag tror att hon kan det, sa hon. Så börjar hon tala. De ställer henne på ett podium och bara tala. Och så talar hon. Och som i tungor och hamnar på de här kyrkotillställningen och talar och talar och talar. Tills det kommer en pastor från Uppsala upp för att lyssna på henne. Hon blir som en attraktion där. Och hör att hon talar inte tungor. Hon talar grekiska. Och sen är andra halvan i delen av Helios-katastrofen. Den är som utspelar sig på en psykiatrisk klinik. Och där är hon ju helt tyst. En enormt djup depression. Men som är också klar, hon ser och tänker väldigt tyst, talar inte med någon. Så att det är klart att det finns, och i Helios-katastrofen börjar ju med, det var nu en flicka i en familj, i sin egen familj. Så det är ju en skillnad i dem. Den här flickan känner ju sin familj i en Välkommen till Amerika. Så de är ju så täta tillsammans. Men hon har ändå valt att sluta prata. Efter fadern dog. Hon hade ju bett och bett till Gud att han skulle dö. Och så en dag gjorde han det. Och jag tänker lite den här, för det lyder som om du faktiskt har, alltså du egentlig har den inspiration för Helios-katastrofen, att det där med att hålla upp med att tale, som du så för vidare över i Välkommen till Amerika, är det faktiskt en tematik du startar upp med i Helios-katastrofen och så för du den vidare. Hvad er det, hvorfor er det så godt litterært stof at skrive om et barn, der ikke taler? Hvad er det, hvorfor er der en god historie der, tænker du?
Har du noget bud på det? Det är en tematik jag känner väldigt gott själv då, som barn. Att plötsligt kunna tala, plötsligt inte kunna tala. Så har jag ju känt på det här. Och liksom, när jag fick meningen, det var nu länge sedan jag slutade tala, då föll det ju på plats. Och det är ju en oerhörd sak att göra i en familj. Och en mamma som har ett barn som plötsligt inte talar, det är ju en sån smärta. Men den här mamman låter Ellen vara. Brodern håller sig på sitt rum. Allt som var liv och rörelse i deras familj, mycket liv. Vänner, skateboard i lägenheten, i den här, allt upphör med hennes tystnad. Så hon får ju en plats som hon inte någonsin hade tidigare. En plats att vara i sin värld. Och ändå få älska sin mor och älska henne. Alla älskar ju varandra men vet inte hur kärleken ska uttrycka sig. Det är en familjeupplösning som på något sätt mamman med sitt ljus, skådespelerskan, hon håller det uppe med sin optimist och kraft. Och, liksom, och hon lyckas ju med det. Och den här flickan som är tyst och älskar sin mor. Det är ju en styrkeprövning mellan mor och dotter. Vad är det för ljus du talar om? En far som ligger antingen på liksom en säng, tyst och deprimerad, eller väldigt våldsam, som ett riktigt hot. Och så när han dör, så är det som att det som höll dem samman, mamman, brodern, flickan, på något sätt, när hotet är borta så glider de in i varsin värld mer. Varför vi i vår tid har så svårt att hantera tystnad. Ja, det uppstår ju mycket reaktioner runt omkring. Det, som, det blir ju ett rum som de andra känner att de vill fylla upp och liksom måste ta ansvar för att börja kanske prata ännu mer. Det är något, det är svårt att hantera tystnad. Jag vet hur det liksom är att komma på en fest och inte ha det i mig, liksom inte kunna prata. Det blir ju väldigt... Och sen när man väl ska säga någonting så har man missat hela uppvärmningen och bara... Ja, nu ska hon prata. Vad ska hon säga då? Då blir det ju omöjligt att säga... Vad ska man säga? God paj. Vad trevligt. Det kan vara så svårt att prata. Har du själv prövat inte att tala i längre tid? Jag fantiserade om det som barn. När jag var arg på min mamma. Jag ska inte säga någonting. Inte någonting. Men jag hade inte den styrkan som Ellen i boken har. Så det var någon dag, 2-3 dagar högst. Och det kändes bra, det kändes... Men sen kom ju livet och man sprang vidare och... Jag ville ju tala med min mamma. Och det, men det var liksom ett... En dragning. Mm. Och också en... Jag är en mycket tyst person. I din bog, der siger Ellen på et tidspunkt, eller hun siger flere gange, at med den tavshed, så står hun enormt tydelig for sig selv. Altså hun bliver enormt klar over sig selv, i og med at hun holder op med at tale. Er der noget identitet i det der med ikke at tale? Altså hvorfor er det, hun synes, at tingene bliver meget tydeligere for hende, og hun selv bliver tydelig for sig selv i den tavshed?
Det finns någon, några mening i den här tystnaden som Ellen upplever i boken. Varför hon känner sig tydligare för sig själv. Som här är ett bra ställe att vara på. Hon har ju också minnen av sig själv som talande i skolan. Väldigt som sa saker som inte som blev önskade i någonting av mig. Hon ljög, hon fick mycket att hålla reda på där ute som hon aldrig kunde uppfylla. Och hon liksom blev en person som hon så det här hon nu står hon. Hon vill inte ge ifrån sig någonting. Ja, jag har upplevt både jag har upplevt om man ska vara på avstånd från det man har upplevt tills man kan berätta det. I romanerna har det varit så att jag har behövt många års avstånd. Så plötsligt vände jag mig tillbaka mot det jag längtade efter. Det jag längtade efter den här lägenheten i Stockholm som allting utspelas i. Jag började liksom längta dit. Då var jag klar att skriva det här. Min novellsamling, Grannmal, den som skrev jag i tiden jag, där jag var just då på något sätt. Så det jag kan, det är som varje bok hittar sin form och hur det går, kommer sig och vilka, men det är ju någonting man behöver berätta. Jag, alltså vissa noveller var ju här nu. Vissa var omskrivna folksagor, norska folksagor om en vit björn, kung Valemon, en flickprins flicka som red på en björn. Och han, så det var ju liksom, det var alla olika saker. Det är en, två, börja med en bön för en mamma som ber för sin familj, barnen, pappan. Att mörkret ska försvinna, ber till någon. Den slutar med en bön från en mamma till en dotter i ett ögonblick. Det var olika. Sen var det herre som liksom såna här situationer som ur ett pågående liv liksom. Ja, vi kan inte döpa vårt barn en sån. Vi tror ju inte på Gud, kommer de ett, på väg till ett samtal till ens när man pratar med innan man ska döpa sitt barn. Ja, hur vill ni ha det? Liksom, alla sådana där saker som jag också har, vi upplevde som jag behövde skriva där och då. Liksom. Mm. Vilken, har du själv en förnemmelse av vad det är för en litterär tradition du själv vuxer ut av? Jag har ju sagt till dig flera gånger, jag syns du är... Du er norensk, og du er strindbergsk, og du er næsten også bergmansk. Hvad er din egen fornemmelse? Hvilken litterær tradition tænker du, du passer ind i eller vokser ud af? Den litterære tradition. Ja, det er den litterære traditionen. Nej, men det er jo alt man har læst og sett genom åren. Det er jo mycket. Jeg kan ikke på noget jämföra mig med Strindberg, men det är ju en dragning åt det. Ett drömspel. Jag har liksom, jag älskar språket. Jag har sett fyra uppsättningar av ett drömspel i mitt liv. Det är liksom, ja, det är ju teatern. Jag tror att det är teatern som många säger att välkommen till Amerika, ett kammarspel. Att det på något sätt utspelar sig på en scen som är den här lägenheten. Så det är, det är teatern, men det är också mytologin, ska jag säga, som är mest den grekiska, som jag hela tiden återvänder till.